Vi har samlats. Ämnet för dagens predikan är dieselmotorer. Denna autokonstruktion som redan i Moseboken omskrivs med sin höga grundkompression, sina sotiga avgaser och sitt knackiga sound. Bakom mig hör ni applåder för att ni kan inte just ta den här. Vad säger du om att han berömmer med sig själv med att ha hållit sig åt i skattekunden? Det är det märkligt att man gör det. Tack för vad som har hänt senast. Jo,